Hej och välkommen till P-tube. Oj, var du inzoomad, Sandholt? Kolla, va? Du är ja, jätte... Ja, men zooma ut! Närbild på dig. Nej, zooma ut, ja, då backar jag. Ja, så. Hallå, välkomna till P-tube. Idag ska vi få se när det går illa på fotboll... Nej, fan. När det går illa på fotbollsplan här. Det, ja, precis. Så att...